Jag ska ta ett glas vatten. Vänta, nu får stänga om. Ett ögonblick. Så det här är Medborgerlig Samling Skåne som har samlats för att förbereda oss inför det stora valet i september. Vi har enormt mycket arbete att göra. Det är två hela lastpallar med valsedlar. Hälften är riks och hälften är för Region Skåne. Och de här lastpallarna fulla med valsedlar, de ska då delas upp i små högar som ska sen levereras ut till vallokaler över hela Skåne. Hundratals om inte tusentals vallokaler ska ha. Och som ni ser så är det många som har samlats för att jobba tillsammans. Det är arbetsamt men det är mycket roligt. Vi tror och hoppas att det här är sista gången vi gör detta. För när vi blir lite större på riksnivå så får vi ju hjälp med utdelningen av valsedlar till alla de olika vallokalerna. Och jag måste säga att det är ett demokratiskt problem att det krävs så här mycket arbete för ett litet men ändå väletablerat parti att bara kunna leverera valsedlar till lokalerna. Allt det här arbetet vi lägger nu skulle vi istället kunna lägga på att faktiskt vara ute och diskutera politik med medborgare, skriva debattartiklar eller ha evenemang med debatter och samtal. Men i år är det så här, så i år gör vi detta tillsammans. Japp, här sitter vi och jobbar med regionssedlarna just nu. Vi håller på att sammanställa Trelleborgs kommun. Här, jag, Anna och Thomas. Men vi har lite brist på gummiband just nu, så det är inväntan på det som fortsätter arbetet. Hur länge har ni hållit på? Vi har hållit på som väl fyra ungefär, så ja, en timme och en kvart bara. Och det har gått undan jäkligt bra här idag. Ja. Verkligen. När är ni av med de här lapparna då? Ja, det är en bra fråga. We're done when we're done, som man säger. Det får vi se. Yep. Ett par timmar till. Några timmar till. Ja, två, tre timmar till. Så ska jag nu, vi kan se ljuset i tunneln, tror jag. Mm. Och så ska vi käka lite. Ja, gott. Det här ser ni resultatet av det svenska valsystemet. Det är ett vinnerligt packande av valsedlar för att riksdagens politiker och partier avskyr småpartierna helt enkelt. Och gillar att slösa med både papper, tid och bränsle för att frakta runt allt det här skiten över hela Sverige. Istället för att förenkla systemet eller att helt enkelt skapa en enhetlig valsedel. Det är absurt detta. Och vanligt folk ser ju inte allt det här arbete som vi småpartier måste hålla på med. Så vill ni ha en förändring och ett bättre valsystem så kan ni inte rösta på riksdagens partier. Ja, rösta Medborgerlig Samling och slipp det här skiten. Så här står vi då och delar upp valsedlarna till riksdagsvalet för Medborgerlig Samling. Som ni ser är det jättemycket lappar. Vi har även alla lapparna för Region Skåne som vi håller på att sortera upp. Det här är ju ett system som skulle kunna reformeras i grunden. Man kan ju tänka sig ett system där man har en enda valsedel för riksdagsvalet. Där alla partierna helt enkelt står listade på valsedeln. Och så får man kryssa i det man röstar för. Om vi gjorde på det sättet så skulle ju det bli en enorm besparing miljömässigt sett. Det skulle bli en besparing av arbete. Och det skulle också bli mycket mer demokratiskt. För det skulle inte längre handla om att vissa valsedlar kanske ligger lite gömt eller tar slut eller inte finns tillgängliga vid vissa vallokaler. Utan helt enkelt skulle det vara så att alla medborgare fick se vilka val har jag och vem vill jag rösta på. Ja, men vi är ju inte varmkorv, frågar Alexander Bard. Vi är ju, vad är det han säger? Alltså Alexander Bard säger att vi, det varmkorven är för SD är sushin, alltså det är medelklassen med sushi så att säga, det är Medborgerlig Samling. Ja. Och därför kör vi pulled jerk här. Pulled jerk. Måste vara lite exklusivt och lite spännande. Ser vi fram emot. Yes. Tack för att du tittade. Samtidigt som vi tar för oss av husets goda pulled jerk vill jag påminna om att en av Meds frågor är att avskaffa partistödet.
Partier ska inte leva eller överleva på skattemedel. Partier ska leva och utvecklas för att de har medlemmar och sympatisörer som stödjer dess politik. Vi söker därför ditt bidrag. Swisha valfritt belopp till konto 123-133-5553. Alla inkomna medel till Medborgerlig Samling Skåne går oavkortat till fortsatta kampanjer om vår politik. Tack för ditt bidrag!